vad säger du? För det är ju människor som ändå funderar, de planerar sina resor här och sådär. Och om jag förstår dig rätt så tycker du att det är lite överdrivet med den här rädslan, eller? Ja, jag tycker man ska akta sig för att ta ut katastrofer i förskott. Vi vet inte vad det här kommer att hända, det kan jag hålla med om. Jag får svara på det här, för att ni har väl olika bedömning av riskerna med en eventuell spridning? Ja, det är kanske det som vi har i grunden, det som är den, ska säga, knivsudden som skär igenom. Det är väl kanske den olika bedömningen vi har, att hur ska vi kunna förutse vad som händer? Och jag vet att Anders har en lite mera, ska vi säga, moderat inställning till det här än vad jag har. Jag tror ju faktiskt att vi inte har lyckats stänga in draken och att vi kommer se ett väldigt dynamiskt förlopp den närmaste tiden. Men hörni, alltså, om jag förstår rätt här nu då, du tror att riskerna för en spridning utanför Kina är ganska små för en större spridning. Du tror att den risken är mer reell än så. Så kan man ändå förstå er. Anser ni att ni har koll på situationen, skulle du säga? Ja, vi har koll på situationen så vitt man någonsin kan ha koll på den här typen av situation. Vi har väldigt bra koll på läget. Vi vet väldigt mycket om var de smittade kommer ifrån. Vi ser snabbt indikationer nu på att det möjligen är någon spridning i samhället. Vi jobbar stenhårt på att uppdatera olika typer av dokument som allt eftersom anpassas till läget i olika situationer när den här epidemin utvecklas.